med det där jätteintresset för skadade män? Eller vad var det med det där jätteintresset? Nu kommer en till sån. Någonting har ju hänt med det, alltså, tänker jag. Det är lite skillnad. Lite skillnad på själva fascinationen. Men då är det en liten detalj i nästa låt som är utbytt som gör att den blir lite annorlunda faktiskt. Blev då till en mur och ingenting kom.